hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video. Detta är min första försök. Inte nu, stöm inte, jag håller på att spela in här. Okej. Välkommen till en ny video. Detta är min första för 2020. Säg vad du ska säga då. Vi gör det snabbt. Hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video. Detta är min första för 2023. Så gillar ni det här så tryck på gilla, kommentera nedanför. Och typ då prenumerera så ni inte missar några av mina nya videor. Vad bra! Vart är han vägen? Hello! Hello!